Hej på er och välkomna till en ny video. Idag har vi Karl och Alfons med, dagen till ära. Ni ska få hänga med idag för att vi ska köpa julpynt. Och en julgran till Alfons. Ja, det är väl Alfons request, va? Ja. Han vill ha en mini-julgran. Som jag har fått gå med på då. Blir du glad då? Kommer du sköta dig? Va? Han kommer välta den. Han kommer fånga alla kulorna och springa iväg med dem. Och välta den. Ja. Var ska vi ha den? Jag vet inte. Men en julgran ska vi ha tydligen. Så nu ska jag tänka få hänga med idag. Det ska bli jättekul. Alltså jag hade inte tänkt först att jag skulle julpynta så mycket. Men sen fick jag bara feeling. Vilket är tråkigt för jag var ju precis på Ugladel. Så där hade jag kunnat köpa massa fint julpynt. Ja. Men jag tänkte inte så långt. Jag hade ingen julkänsla när vi var på Ugladel. Alltså noll. Men nu har jag det. Så det är det vi ska göra idag. Vi ska åka iväg nu. Är ni redo? Han ska göra sån här... Brofist eller? Brofist. Och där satt vi i bilen! Tack Alfons! Gud vad det var cringe. Nu så ska vi i alla fall åka. Planen är att vi ska åka... det heter Ronneby. Det ligger typ 20 minuter från Karlskrona. Där har de Dollar Store. Jag tror verkligen på Dollar Store. Jag tror att de har massa roligt där. Och sen så har de ju rusta och grejer och sånt där också. Men där är ju lite dyrare. Är det dyrt? Dyrt och dyrt, men Dollar Store är ju alltid Dollar Store liksom. Mm. Så att jag vill gärna in där och kolla och se vad de har. Köpa vi behöver köpa ljusslinga till balkongen för våran. Du glömde att mäta det. Ja, men det är säkert 5 meter. För att den har gått sönder. Och den funkar inte längre. Så det ska vi ha. Kolla lite om vi ska ha någon sån här liten gran. Mm. Se vart vi ska ställa den. Ja, det blir bra. Men vi tar och rullar nu i alla fall. Karl var så fräck och frågade om han får spela något annat än Taylor Swift. Ja, med tanke på att alla låter exakt likadant. Nej! Jo. Körs! Du behöver egentligen bara ladda ner en Taylor Swift-låt så får du... Vad sjutton är det här? Jag vet inte, det är pappa som lyssnar. Men alltså, i min bil så är det Taylor 90% av tiden. Och det får man acceptera. Och sen är det jag som är chaufför. Då är det jag som bestämmer. Nej, man är ju DJ som passagerar. Ja, fast i min bil är det inte så. Då är det jag som är DJ. Det är verkligen så här. Ska jag köra, som jag alltid gör, typ så här långa bitar? Nej, men då ska jag för 17 få ha någonting på som jag tycker är nice. Om jag ska kunna fokusera. När jag typ kör 4 timmar. Inte för att det här vi ska köra 4 timmar. Fyra timmar, du ska köra 20 minuter. Okej, okay, då du får de 20 minuterna. Ja, tack. Let's go to the Dollar Store. Nu hoppas jag att de har massa kul här. Vill du ha på sådana eller? De bjällar också. De här, kolla vilka söta. Ska de ha en sån? En liten kvist. De är lite för liten. Alltså den där var söt. Kolla Karl. Det är som en liten LED, en liten lampa. Hade vi inte kunnat ha den? Den kostar bara 90 kronor. Det är ju bra. Men det gör ju inget. Nej, det är glas. Kolla! Var den fin? Var inte den jättesöt? Ja, kanske. Jag har ju färg hemma. Nu kopplar vi in, är det batteri? Det är ett batteri. Var inte den jättesöt? Ställer den så lyser den. Ja, vi köper det. Sen typ, här har de ju såna här stjärnor. Den kostar 180. Vill du ha den här? Ja, den var jättesöt. Kolla på de här. Jag önskar att man kunde hänga upp något på våran dörr. Alltså den ser typ dammig ut. Alltså det är en sån här gran jag vill ha. Alltså nästa gång vi ska köpa en gran. Alltså då ska jag ha en sån här. När vi har plats för en gran någonstans. Då vill jag ha en sån som har snö på. Alltså så himla fin. Det ser fake ut. Nej, det ser ut som snö. Alltså så fin. Och sen de har ju massa sån här. Alltså förpackningar med julkulor. Men alltså, ska vi ha en gran till katterna, eller? Ja. Ja, men då fanns det en på Jula. Den var ju bra och liten. Ja. Då är det ju för att vi ska köpa lite sån här... Men de måste vara små.
Ja, lite små kulor. Åh, de har faktiskt jättemycket fina här. De här? De här då? Eller är de för stora? De är för stora. Är de där, tror du? Ja, det är de kanske. Ja, det är perfekt i katterna. Åh gud, de kommer tappa det. En liten julstjärna. Ska vi ha en julstjärna på? En sån? Ja. Faktiskt. Den var ju jättesöt. Mm. Och liten också. Men gud, alltså titta, de har så mycket fint. Kolla på den här. Och här, alltså ni måste till Dollar Store. Den här då, ser ut som en pung. Men det är det. Nej, men nej, vad är det där? En pungsäck. Vänta, jag får se på den. Merry Christmas, kolla på den här. En brandbil, Carl. Du som är brandman nu. Det är ingen brandbil, så det är en lastbil. Jaha, jag tror det var en brandbil. Jag tänkte för den var röd. Kolla. Titta vilka fina. Okej, den var lite smudgade här, ser jag. Men alltså, kolla vad söta. Kolla på det här. Det är pepparkakor. Gud, de var jättesöt. Fanns en till här, kolla på den här. Den var ju jättesöt. Typ sätta på toan typ. Kan man inte sätta den här på toan? I toafönstret? Fast vi har dock ingen... Det beror på om den är sladd... Nej, det är on and off ju. Så det måste vara med batterier. Men någon sån här liten att sätta i badrumsfönstret. Kolla, de här var ju också väldigt fina. En beige sån. Beige. Beige. Ja. Det är så det är att bo i en militärstad. Då kommer JAS-planen. Den var ju fin. Julklappar. Lite julklappar, ska de ha det? Mm. Vill du? Men kommer inte de svälja dem? Den var fin. Vad vill du ha? Vad är det på? Jag kommer över. Hundar. Hundar. Ska vi slå in med hundar? Men jag hittade den här. Den var ju fin. Ta den. Här var ju också några fina. Det är typ en grön. Nej, den här. Den ska vi ha. Kolla, det är som ett pepparkakshus. Kolla på den här. De har faktiskt en massa fina grejer. Det är som en ljusstake. Eller så här så ställer man ett ljus här. Det här var ju fint att ha på paketen. Den kör vi på. Militärstad var det, ja. Mm. Vi hittade inte jättemycket julpynt här på Dollar Store. Några frågor, vi hittade presentpapper, sånt som är billigt, det är bra. Vi är ute efter mindre kulor och inte såna stora. Men alltså, de hade ju mycket fina kulor alltså. Verkligen. Men nu så ska vi in på... En pungsäck. Ja. En pung, säger man kanske, en pungsäck. Nej, så att nu rullar vi över till ÖB. Jag vet inte heller alltså vad de har där. Men jag tänkte, det kan vara bra att kolla. De kanske har en sån liten gran. Vad vet jag. Vi rullar liksom runt och kollar. Jysk finns ju också. Kökshanddukar. Det borde säkert typ rusta ha. Det hade ju varit lite mys. Ja, men kanske typ såna. Eller är de för små? Nej. Det är så svårt att avgöra. De var fina. Kolla. Titta, en liten kissemisse. Eller vilka färger vill vi ha till då? Jag vill ha en pastell. Jag vet inte. De där får de inte. Men jag vill ha en ytter. Det är lite för många. Så många behöver vi inte ha. Det är det. Men, men jag gillar färgerna. De var fina. Lite rosa och så söta. Ja. Den var ju faktiskt... Jag testar... Hur kattvänlig den är. Ja. Är den nog kattvänlig då? Men hur den andra var bredare och större. Den var det. Ja. Det fanns ju bara en kvar, typ som var fin, av de här. De här kommer glittra skiten i mig. Ö och B levererade inte så mycket heller, men kolla här. Jag har hittat en ljusslinga till balkongen, så det blir bra i alla fall. Vi hittade en billigare, då tycker jag nog den. Tycker du den är fin? Ja, vi kör en sån då. Jag vet inte om ni ser, men det börjar snöa lite grann här. När vi är och hoppar julpynt. Sådana.
Howdy partner. Här var ju söta. Vänta Carl, jag vill byta. Här var det mycket sötare såna här. Då. De här med typ så här gröna på. Men som vi har. Jag är inte så jätteförtjust i rött just liksom. När det kommer till jul. Så jag vill ha något lite mer. Gud, vilken vi vill ha. Antingen den eller den här med gröna. Den kanske. Spelar ingen roll. Men det är, då får du såna här med såna här. Att de var jättefula. Ja. Med det ljuset. Men alltså, en sån här. Den här hade varit perfekt. Eller kan man ändra? Man kanske, ja. Tror du inte? Nej, den är inbyggd. Nej, men jag menar att alltså, man kan ändra färg. Nej. Tror du inte? Så alltså, för den där hade varit perfekt. Här. Här har vi min drömgran. Den här stora. Den. Men annars ska man ha en riktig gran. Men... Nej. För den där håller alla år. Har du hellre en plastgran? Jag har hellre en sån här med snö på än en riktig gran. Alltså det där är min drömgran. Ser ni på det här? Så fint. Men här har vi en massa julkulor, Carl. Kolla. Massa söta. De gillade jag. Men du, ska vi ta en sån eller? Den var väl fin. 80 kronor. Och så kan vi skita i den stora kulan. Men de hade ju många så här lite mindre i olika storlekar. Det är så jävla mycket glitter på den. Det är inte tänkt att pojkarna ska leka med den. Så de får stå. Det kommer de göra. Wow. Oj. Den hade du velat ha. Tänk typ när du och jag är en mormor och morfar. Då ska vi ha en sån. Inte det. Jag tänker på det. På gamla människor. Som har barn, barn. Så sitter de och pillar. Hade inte någon av din släkt såna? Next stop. Jysk. Jag kan ha en sån gran. En liten bebis. Ja. Det var inte en stor gran. Nu har vi varit runt på massa butiker här. Och vi ska nu ta och börja rulla tillbaka. Oj, fokus. Rulla tillbaka mot Karlskrona. Alltså det var väldigt dåligt utbud. Alltså vi har inte hittat jättemycket så här juldekorationer. Det är så här, vi har hittat så här julslinga, lite kulor. Alltså det är typ det egentligen, julklappspapper. Men vi ska nu åka till Jula och kolla på den där julgranen. För vi har varit där igår, tror jag det var. Eller nej, idag. Det var idag. Det var idag, just det. Och där har de en sån här liten gran som vi kan ställa någonstans på golvet. Bara en sån liten söt. Mm. Så det lär nog bli den. Och sen så har vi en alltså inredningsbutik ganska nära som har lite grejer också. Så vi rullar tillbaka mot stan. Yes. Stan. Kolla vad fin himlen är. Wow. Nu ska vi köpa julgran. Vi tänkte först den där, men nu ser vi ju den här. Ja, jag tycker den i så fall ju. Kan vi ha den på marken någonstans? Den var ju fin. Nu är vi på sista stoppet för idag och jag vet vad jag ska ha. Såna här, så ska jag sätta dem i en vas. Jättefina. Kolla vad fint, då har det en vas så. Jättefint. Såna här har vi hemma sen förra året. Kolla vilken sant. Jag vill ha den här. Jag älskar mig den. Nu har vi kommit hem från våran shopping julpintsrunda. Och jag tänkte göra en liten haul här och visa vad vi har fått med oss hem. Så vi börjar med det sista jag hittade, som var de här som jag tänkte sätta i en vas. Och till er som bor i Karlskrona, de hittade jag på leksakshuset. Så fina, jag ville ha såna här tidigare, så de var verkligen jättesöta. Sen så har jag hittat en sån här liten som jag tänkte sätta i badrummet vid handfatet. En 8 meter ljusslinga till balkongen. Vi har ett pack med julgranskulor, batterier, en och en halv meter. Vi hoppas att den passar till julgranen, det kanske är lite kort. Men vi får se, annars kan jag använda den till något annat. Sen har vi två stycken rullar med julklappspapper. Två stycken såna här
kökshanddukar. De var verkligen jättesöta och inte för så här typ alltså tacky jul, utan det var så här gulligt. Jag gillar ju sån lite gulligt, så lite inslag av jul, men inte så tacky med tomtar och rött typ. Sen har vi den här julgransstjärnan. Den var verkligen jättesöt. Och vi har såna här snören. De är liksom i tyg. De var jättesöta. Och sen har vi den här julgranen i glas som har LED i. Den såg vi ju i butiken på Dollar Store. 90 spänn kostade den här, så det var verkligen bra. Och sen till sist då den här julgranen. Här har vi den. Karl, alltså man hade ju kunnat ha den där. Eller där. Ja. Det får vi kolla på i videon där vi ska dekorera. Vart vi ska ha allting. Men den här var faktiskt nice. För att vi ville ha liksom en liten gran till pojkarna. Jag tror att vi har inte plats med en stor gran. Så då tänkte vi, då kör vi en pojkgran. En bumbibjörngran. Det är ju jättegulligt. Så det var det vi hittade. Jag ska faktiskt ta och sätta mig och kolla lite på Home Home. Och kanske vi kan beställa hem lite så ska ni få se. Så att vi kan göra en rolig video när vi dekorerar. Jag har ju lite pynt också nere i förrådet så som vi får plocka upp till den videon. Men här har vi en början. Det är bra. Nu är det dagen efter vi var på våran julpynt shoppingrunda. Och jag la en liten beställning igår på Amazon. Med lite kuddfodral och grejer. Så jag får vänta in att de kommer innan vi kan börja dekorera. Men det skulle ta typ någon vecka typ för dem att komma. Och sen så nu var jag också inne på Hemtex efter gymmet. Och hittade lite grejer som jag tänkte att jag ska visa er. Så att jag är jätteglad nu, för att nu har jag hittat liksom lite mer pynt och så. Så jag tror att det här kommer bli jättebra och mysigt här hemma. Så vi kör en liten unboxing. Först ska vi se här om jag hittar alla delarna. Alltså de hade de sötaste, vad säger man, porslin, keramik, pepparkakshusen. Och då har vi först den här. Alltså, titta, nu kanske jag sätter dem åt fel håll, vänta. Locket ska nog vara så. Alltså ser ni vilken söt. Alltså jag dog. Jag bara, nej men det är klart jag ska ha den här. Alltså tänk typ ha den här uppe. Sen var det en till som var i pastell. De hade typ bruna också, men jag ville ha färg. Då var det den här lila. Kolla vilken söt. Nej, riktigt bra köp. Alltså så nöjd över dem. Sen köpte jag 2 stycken handdukar till badrummet. Så först har vi den här vita. Det står Merry Christmas. Alltså så fin. Och sen har vi den här som har massa sånt här mönster på. Så jag tänkte att det kunde varit fint, för jag brukar alltid ha 2 handdukar uppe på samma gång. Tänkte att jag kunde ha dem upphängda så bredvid varandra. Jättegulligt. Sen köpte jag ett LED-ljus. Jag kan ju inte tända några riktiga ljus här hemma i och med att vi har 2 fluffiga bollar. Aka katter då. Men då hittade jag det här superfina LED-ljuset. Som är liksom en gran och så är det typ frostat på. Det ser ut som att det är liksom snö. Så att den här, så fin, så den ska jag sätta i någon hållare. Och till sist, jag blev så glad när jag gick in där, för att jag hade alltså 1% hopp på att jag skulle hitta de här. Och det är ju bedsetten som har varit på kampanj nu under några veckor, deras julbedset. Och jag har ju verkligen varit sist på bollen med det här. Och när jag var inne på hemsidan igår och kollade så var det helt slut. De fanns inte ens kvar på hemsidan att klicka på. Så slut var det. Så jag tänkte bara nej. Alltså jag kommer inte hitta dem. Men jag tänkte att nej. Jag går in på Hemtex efter gymmet. Se vad som finns, om jag kan hitta lite pynt. En liten procent att jag kanske, att det kanske finns någon bedset kvar. Men förmodligen är det någon som jag ändå inte vill ha något mönster som
var fult eller någonting. Men jag hittade precis de jag ville ha. Och det fanns typ en kvar av vardera. Alltså jag är så glad. Jag är så glad. Så först har vi den här som jag alltså vill ha allra mest. Och det är ju den här. Alltså ser ni på det här? Den är så fin. Och alltså det här är så mjukt. Alltså, så jag kommer sova som en dröm med det här. Alltså så mjuk. Lite så här flanelltyg. Nej, alltså jag blev så glad. Den här var nog den sista som fanns. Den andra jag köpte fanns det 2 stycken kvar. Så att alltså jag är så glad över det här. Alltså det här kommer bli så bra. Att bädda med det här i videon. När vi ska pynta. Det kommer bli så tjusigt. Och det andra sättet som jag köpte var det här. Med renar på. Också i samma typ av flanell tyg. Alltså så fint. Så att när man då vänder upp den så är det liksom randigt. Och ja, man kan ju vända upp den andra också då. Ni vet, när man viker över översta. Alltså jag är så glad över att jag hittar de här. Jag är så glad. Så att alltså jag ser så mycket fram emot nu att julpynta. Jag som inte ens hade tänkt att julpynta. Men det här kommer bli så himla bra hörni. Jag är så taggad. Så om ni också är taggade på att se julpynt-videon, ta supergärna och tryck tummen upp. Och klicka också tummen upp om ni tyckte den här videon var rolig. Kommentera om ni ska pynta. Har ni redan gjort det? Let me know in the comments. Gud, nu blir det American style. Yes. Ja. Ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!